Vad tycker du? Ska jag behålla den eller? Jag kommer ihåg första gången när jag tar honom den här kepsen och hånglar upp honom. Frågan är om den är ärd eller snog. Vad var det där? Det var musiken. Det lät ju som en duns. En vadå? En duns. Va? Det ska bli så skönt att äntligen få göra det här. Jag känner att han har gjort det för sista gången, aset. Tyckte du för sig att det räckte efter mig? Ja, men nu kan man vilja vara med någon som dig efter att ha varit med mig. Vad är det för fel på mig? Om min typ är du i alla fall inte. Men... Du sa att han definitivt var död. Hur fan kan han alltid vara den som dumpar killarna?